Så det är jaså. Så det är inte så att jag är uppfinnare av detta. Ja, då kör vi. Har alltså det här, det har ni varsitt allihop i. Och det ni kanske inte har svårt att se är att det är sån här runda. Ja. Och då tänkte jag visa hur man gör själva basen till de här. Hur ni bygger på sen, det kan ni göra ut alldeles med en som jag sett. Då får man bestämma sig lite vad man vill ha för färg. Jag tyckte det här var bra eftersom jag sitter med väldigt mycket gamla papperskollektioner. Och när jag då ska liksom börja dekorera grejer med dem så fanns det ju inga kvar. De är slut för länge sedan. Så då får man försöka, då kan man utgå från det papper man har. Vilket jag har gjort här då, det syns på kortet där liksom. Så kan man göra lite mönster så här. Det är inte så himla petigt vad man gör. Så. Och sen kör man sin braille bara rätt över. Så får man hålla på såna här vänner. Beroende på hur mycket färg man lägger på. Man kan ju, om man inte vill köra alla i samma färg, så kan man ju klippa ner dem här så blir det inte så mycket samma. Sen kör vi någon annan, eller vi kan köra lite mörkt kanske. Jag ska göra sådär först. Det är akrylfärg jag använder här. Men det här kan man alltså, det kan ju vara så att du sitter med stickor som du köpte någon gång som antingen har blivit över och så får du inte det att matcha med något annat papper. De kan man ju också då typ måla över med gesso eller någonting först och så börjar man om. Om det är former man gillar och sådär, men man inte gillar färgerna på dem. Annars är bjuden att hämta en glasspinne. Ja, de behöver lite mer gult i den. Ja, det kommer. Vi kör lite. Så blandar man färg så kan man faktiskt även använda den här och lägga på. Om man tar pensel så kan man dra lite så här. Lyfta lite. Det är inte så himla fetigt egentligen. Det är mest att den inte ska täcka hela. Då blir det så kompakt. Now we are talking. Nu kom det orange och du vaknar så här lite liv. Så att vi kan köra lite kanske. Eller något sånt där. Är man riktigt smajsig så kan man köra direkt från tuben också. Ja, jag vet. Det är det som är nackdelen när man kör direkt. Jag tänkte att det gick lite fort. Oj, nu har vi kommit mycket i så. Får man för mycket så kan man skrapa av mot ett papper så får inte bli lite matt. Så, vi slänger på lite. Nej, ja, nu. Kan man köra upp det värsta först. Lyfta sådär.
egentligen inga regler, man får prova sig fram om man tycker det är bra, vilka färger man gillar. Så. Det är kanske inte den här färgkombinationen alldeles stämmer lite funkar. Normalt så skulle jag säga vänta på att du torkar alltså främst för att det reser sig lite med stickigt snö, men eftersom vi sitter här så kör den snabbare igen. Det torkar ganska fort när man lägger så fina lager. Sen kör vi på med lite stämplar. Då ska vi se vad vi ska hitta på. Jag har lite favoriter här under. En av mina favoritstämplar jag använder till bakgrunden är faktiskt en cykel. Fast jag inte trycker hela cykeln på en gång. Då ska vi se om vi kan köpa det. Så dottar vi bara. Och här behöver man inte sikta eller något, utan bara ösa på som du själv känner. Så ta den där igen. Funkar alltid bra. Den där färgen. Den har inte jag testat innan. Ingen roll vad som är upp eller ner, för det är inte det att man försöker läsa texten. Så. Vi kan köra av en del eller då, den där eller. Men som sagt, man kör precis vilka färger man vill för att få fram det man känner för. Det finns inga regler. Sen kan vi köra den här med den. Liksom bara bita av stämplarna. Sådär någonting. Ser ju inte riktigt klokt ut just nu, eller hur? Nej. Så. Då ska vi se vad som är. Drar man liksom bort den här? Och grejen är att det är bra att den här sitter, för börjar man se var cirklarna sitter, då börjar man tänka för mycket på vad man sätter på stämplarna. Och då... Alla har ett sånt ark i påsen här, har ni sett? Ja, mm. Tack. Ja, det är effektfullt verkligen. Och det trodde man ju inte. Nej. För ni stod och tänkte, vad gör hon? Hon ser inte klokt ut. Sen så, men är man nöjd med det så här, så använder man det så här. Man, eller så kan man fortsätta bygga vidare med utstansat eller... Eller så kan man stämpla en text på det, hade jag på något, vad tog den vägen? Ja, för det är den blå jag letar efter också. Använder man dem till då? Ja, precis. Dekorationer. Här, för det var den här jag ville ha fram. 31 på sin lott. Vad har ni vunnit? 31. Nej, det var inte jag. 90 hade jag. 90 hade jag. Nu kan jag tro att jag klarar det.
sen kan man ju då, jag har ju då, kan man visa. Jag stod hemma och skulle sortera om mina grejer. Jag hade en massa glitterpapper sånt där som jag köpte i början och som jag aldrig använde till någonting. Eller framförallt massa små bitar kvar av det. Så att jag ställde mig och stansade och fixade med, småstansar och punchar jag har. Typ. Det spelar egentligen inte så stor roll på honom, men jag såg Katarina hade lite roliga grejer. Jaha. Ja, så. Så vad man har. Ja. Och så bygger man. Ja. De flesta av oss har ju någon form av småpunch eller så. Så att det är liksom bara använd dina rester. Det är ett jättebra sätt att ta hand om dina. Och som sagt har du då, som jag hade då, en gammal papperskollektion. 4, 2, 4. Och så siktar du lite färgmässigt på vad har jag för färger i det här blocket. Och så kan du bara leka fram med akrylfärger. Och det här går funkar då förhoppningsvis till något annat. Måste man ha akryl? Det såg ju ut som det. Ja, jag vet inte. Men du kan ju säkert, alltså det går ju att göra någonting liknande med om du kör ett akvarellpapper, men då får du stansa ut istället. Jaha, ja just det. Och det här kan du behöver inte bara köra cirklar, det finns ju såna här stickersark i fyrkanter och mindre cirklar, större cirklar, så det beror på vad man får tag på. Just det här måste jag säga att kvaliteten på linnet var inte optimalt. Nej, okej. Okay. Men igår jag i värsta fall bara ja, förstärka lite. Ja. Men vad kul. Tack så mycket Caroline. Ja, tack så mycket.